Mach mir Tür 0. Like it was supposed to. No! No! Nein! Oh, yes! I am sorry, Simon! Yes! Simon. Ben. Oh, jag kan slå din hammare! Ja. Oh. Varför då? Kan vi inte bara hoppa över? Nej, för att det är hur långt som helst. Sluta! Putta! Nej! Nej! Asså. Okej, Simon. We need to use the box technique. The mega box. Oh my god. I survived. Stop! Oh, now it's combat time. Okej.